Välkommen till HiFi Consults YouTube-kanal. Jag heter Ingemar Karlsson, jag kallas för Sladd. Jag äger det här företaget. Vi gillar kaffe här och vi gillar att påpeka vad det är som är viktigt med HiFi. Det här är viktigast med HiFi. HiFi är en placeringsbot. Idag ska vi gå igenom några sidor på nätet. Vi har en dubbelskärm tror jag. Eller på något sätt kommer det att växla emellan. Vi provar oss fram med den här YouTube-historien. Budskapet idag är väl att placera en högtalare eller kalibrera olika saker eller sådär är ingen exakt vetenskap. Man kan göra det till en exakt vetenskap men vi har alla olika rum, vi har alla olika öron, vi har olika möblering, vi har olika högtalare, vi har olika material i väggar och så vidare. Så att försök inte nå dit för det blir en väldigt lång väg in i någonting som inte kommer att bli lyckosamt. Den som säger att det här, this is the shit, det här exakta tillvägagångssättet, det kommer förmodligen att kosta en del pengar. Jag tänker på de här som gör fantastiska akustiska rum. Det är har visat sig vara nästan en oändlig sträcka av kostnader. Det gillar ju inte vi HiFi-handlare för då blir det massa pengar på sånt som inte är HiFi. Det är ju ganska logiskt. Eller om någon säger att DSP, då behöver du inte göra någonting för då kan vi vränga och vrida och dra i alla digitala kurvor och så vidare. Och det tar heller aldrig slut. Man kan alltid göra lite till och sådär. Programmen kostar pengar och när allt det där är klart och röken har lagt så kan du inte köpa en ny förstärkare, du kan inte flytta en högtalare, du kan inte köpa en ny soffa för då måste Mr. Magiker komma och göra om alltihopa. Så undvik det också. Vi har en sida framför oss, våran hemsida, hificonsult.se. Här kan man läsa lite grann om våran historia. Det här är mannen som startade alltihopa 1972, Olle Mortensson. Det är skor som jag inte någonsin kommer att lyckas fylla. Han var unik på många sätt. Här kan man läsa lite grann om vägen fram. Och varför vi sitter i Örebro och inte i Alingsås eller Göteborg. Det finns en demo begagnat sida och så vidare. Det finns också en sida som man kan läsa på som handlar om hembesök. Hembesök handlar ju nästan bara om att knuffa högtalare och försöka hjälpa kunden att hitta rätt placering helt enkelt. Ja, ibland går det lite vildare till när vi möblerar om hela vardagsrum och lägger mattan till rätta och så vidare. Det här är en av mina mest nöjda kunder för övrigt. Vi brukar skämtsamt säga, han tillhör kategorin en kund som gör som man säger. De brukar få väldigt bra ljud. Yes, högtalarplacering. Om man nu ska ha några riktlinjer i detta och det inte ska vara exakt, det är ganska viktigt. Då kan man gå till en firma som heter Audiophysic. Vi säljer Audiophysic också nu för tiden. Vi gjorde det förr, vi gör det nu igen. Det är långa hopp mellan detta. Men jag har haft Audiophysic-högtalare hemma hos mig och det har varit väldigt trevligt. Och de var tidigt ute med att försöka råda folk. Hur ställer man en högtalare? Och de börjar här under det här som heter support. Acoustical perception. Det här är enkelt, basic förklarat om hjärnan och ljud, våglängder, hastigheter och lite sånt. Det som man kan ta med sig här tycker jag det är första reflexen. Om man får en vägg nära högtalaren som på bilden här så kommer mellanregistret framförallt att studsa här och nå lite senare. Men inte speciellt mycket senare och då tycker hjärnan att det blir kaos och då flyttar man ljudbilden lite grann. Det blir som en bred ljudbild här. Man får ingen ordning på det. Det blir ingen skärpa i det här återgivningen. Om man då har tillräckligt långt till väggen. Här skriver han då 1,7 meter ska signalen färdas längre än direktljudet. Då klarar hjärnan att sortera bort det. Då har han inga bekymmer längre med det.
Det kan ändå vara ännu bättre att ta den första reflexen, men den första bilden, den här är ju katastrof. Andra bilden, här funkar det. Sätter du ett mjukt tyg eller en diffusor här så blir det ännu bättre. Och sen börjar man med generella råd. Suverän bild. Håll högtalarna borta, alltså från sidoväggen, och ställ den inte mot bakväggen. Som jag visade, eller som vi kommer att klippa in, eller vad vi nu gör här. Vi har en filmsnutt med stående vågor i rum. En av de mer komplicerade var den jag skrev om akustik och placeringssport. Vi kan titta lite grann på fundamenta när det gäller att sätta en högtalare korrekt i ett rum. I förra videon så sa jag att allt under 150-200 Hz är bas. Allt som är nedanför 150-200 Hz handlar om resonansfrekvens. Här är några, det finns program på nätet där man kan kika hur det ser ut. Om man tar ett rum och man tittar på resonansfrekvensen mellan den väggen och den väggen. Här ser det ut som det är 28 Hz. Då har du alltså maxima vid den väggen, då maxima vid den väggen, och i mitten just för den tonen är det i princip tyst. Så står du i mitten här så hör du inte rumsresonansfrekvensen. Står du vid väggen så är den max. Då dånar det av rumsresonansfrekvens. Men om man har en högre gräns, 57 Hz, då händer det ju andra saker. Och ni har upplevt det här, ni som spelar bas, att om man går omkring i det här rummet så kommer basen, försvinner, kommer och så vidare. Och det är precis så en resonansfrekvens fungerar. Och det är ju inte nog med det, utan du har ju sidoväggar också. I just det här rummet så är resonansfrekvensen 34 Hz. Man sitter i mitten och lyssnar, då försvinner ju den. Just den frekvensen försvinner. Men inte där högtalarna står. Man kan bli hur förvirrad som helst av detta, och man kan öka på svårighetsgraden. Runt 100 Hz ser det ut så här. Och du får på höjden får du samma fenomen. Nere vid golvet har du basmaxima, uppe vid taket har du basmaxima. I mitten på ungefär 1,25 höjd så har du absolut ingenting av 100 Hz. Höjdled, sidled, djupled, det är som ett tredimensionellt schack ungefär. Och det här pågår samtidigt beroende på var basen är när du spelar. Så ska man inte ställa någon högtalare förutom en och annan Karlsson mot bakväggen. Generellt råd, prova med det. Och så plötsligt låter det förmodligen bättre. Och här ser man också föredömligt att det är någon som sitter inte vid bakväggen heller. De skriver också: the closer your listening position is to the loudspeakers, the lower the level of room dependent sound production you will be exposed to. Så närfältslyssning, alltså under förutsättning att du inte har en gammal Infinity Kappa 9 som är 1,70 hög och innehåller massor av olika element. För där behöver man lite mer distans naturligtvis för att det ska gifta ihop sig. Men de flesta sitter ju med en tvåvägare eller en trevägare. Och ju närmare högtalaren du kan sitta, ju mindre är det själva rummets studs och eko och allt det här som stör. För hjärnan sorterar bort det.
Här har de en bild som visar på 1,75 meter ifrån. Närmare än så tycker de inte att man ska sitta. Jag tycker det är ganska nära. Jag vet i vårat referensrum här så har vi 2,30 till högtalarna. Och ungefär 2,5-2,70 isär. Alltså en triangel som är väldigt vid i basen där högtalarna står. Men återigen, inte petnoga. Men ju närmare, ju bättre ljud kan man säga. Här pratar de om mjukt tyg och lite sånt. Det här är ju några år sedan det skrevs så de är ju rädda för att det blir för mycket material i rummet. Dagens läge är som vi har pratat om förut snarare tvärtom. Det moderna är ju att man har kala, helst vita ytor som ekar och studsar. Då är det bra att peta in lite mer gardiner, krukväxter, böcker i bokhylla och så vidare. Hörnen är ju det som mördar mycket hi-fi. Här ställer de en fet byrå i ett hörn. Det hjälper. Då slår det sönder lite av de här stående vågorna. Och i hörnet sätter man också då till exempel bass traps eller som vi har Helmholtz-resonatorer som är 45 grader som stänger hörnet och tar en viss basfrekvens då. Och man går in lite till positioning step by step. Här har de förslag på 1,3 vill de ha. 0,5 till väggen och så vidare. En bokhylla på kanten, böcker, CD-skivor i. Funkar utmärkt som en första reflex. På nätet så florerar det också väldigt mycket sådana här. Hur ska det sättas upp? Du har mått och så har du angivna mått då, i den här triangeln. Ofta på nätet så har du en bas som är 2 meter mellan högtalarna och så ska du själv sitta då 2,4 meter ifrån. Alltså en spetsig triangel mot dig själv. Och vi har aldrig fått det riktigt att funka utan hos oss och i våra rum här och även hos kunderna så brukar det vara bättre att dra högtalarna lite längre isär och sitta lite närmare helt enkelt. Audiophysic tycker samma sak. Här har de 2 meter till varje högtalare, 2,4 emellan. Makes sense i min värld. Har ni många på besök eller som vi ofta är på mässa och så vidare så kan man korsa, så högtalarna korsar framför lyssnaren enligt step 5 här. Normalt då. Och nu pratar vi inte rundstrålande, vi pratar inte magnepan och panelhögtalare och så, men en normal dynamisk högtalare. 2-vägare, 3-vägare någonting. Som step 6 här. Alltså du ser insidan på högtalaren förmodligen. Du ser till att de korsar bakom huvudet. Då får du ingen sån här in your face. Och du får, vanligtvis lagom mycket fokus. Och step 7. Det här ska ni göra allihopa. Sätt på, alltså ingen filmmusik och ingen house utan vanlig musik. Opera, singer-songwriter, någonting där ni har en scen och en sångerska eller en sångare som står i mitten och sjunger. Vinkla, flytta framåt åt sidan och rätt som det är så hör ni att oj, det är någon som svävar i mitten. Där har vi en sångröst. 3 meter bort eller 6 meter bort, det kanske är en stor aula. En bra sida. Nästa jag tänkte visa är den här. Det är en legendarisk uppsättningsprocedur. WASP. The Wilson Audio Setup Procedure. Vi ska inte titta på hela denna. Vi ska bara dyka ner i lite olika saker här. Man kan gå till... Här pratar alltså Mr. Wilson själv om den här proceduren. Och den går, som ni kommer att se snart här, ut på att markera med tejp. Den här butiken är full i tejp. Och att mäta mycket. Och det går till på det sättet att man ställer sig som jag har gjort några gånger i de här videofilmerna mot bakväggen eller i hörnet och så pratar man när man går ut och rätt som det är så
släpper rösten. Man kan titta på hela den här videon. Den är mycket bra, mycket informativ. Och när man säger att rösten släpper, när ni är hemma och lyssnar på detta och man inte är van att lyssna på det här sättet kanske, så är det ungefär som idealet är att rösten plötsligt känns som att det inte finns något rum. Alltså att du står utomhus och pratar. Den blir väldigt torr och fri från reflektioner i olika frekvenser. Och när man känner att rösten släpper, så gör man vad då? Jo, man tejpar. Det är lite roligt, han ser lite besatt ut här. Det tycker jag är kul. Men nu får ni bara tejpa, pojkar. Det här går ju inte. Ja, som ni ser har han satt en tejp där. Och nu tar han från andra rummet och så en tejp där rösten släpper. Och så pratar han tills rösten försämras igen. Nu har han fått en fyrkant. Det där kallar Wilson för Zone of Neutrality. Och det handlar ju om röstområdet naturligtvis. Mycket belönande. Och vad gör man sen då? Jo, så ställer man ju upp en högtalare med fronten i den där rutan. Och förr så la man alltid en tumstock när man klistrade fram. Och så ställde man högtalarna på samma mått naturligtvis. Och sen lyssnar man. Och det första man lyssnar på, det är mest basen. Attacken, djupet, texturen, konturen. Hör man om det är en basfiol, en kontrabas, en elbas, en syntbas. Allt det där. Och så flyttar man ett par centimeter. Båda två lika mycket. Framåt, framåt, framåt. Och rätt som det så blir allt dåligt. Ja, det var för långt. Och så bakåt, bakåt, bakåt. Wilson har ju en ännu mer omfattande procedur på detta. Jag tror man kan fånga det här bladet som han visar här snart. De för alltså protokoll och så har de 6-7 olika. Här har vi den. Och här är det alltså djup, det är kontur, det är flow, det är low bass extension, upper bass quality, sound stage center focus, ambient bloom, harmonic balance, sensor dynamics. Allt det här ändrar sig när du flyttar högtalaren 2 centimeter. Och det är därför det är så belönande att sätta sig in i det här. För det gör det även hemma hos dig. Oavsett om du har en högtalare för 15-20 000 eller 200 000 eller 395 000. Rolig video. Titta på den. Vad har vi mer att tänka på? Ja, budskapet är nog hi-fi en placeringssport som vanligt. Nästa video så har vi ett case från verkligheten. Vi har varit ute och åkt och vi har gjort en sån här historia där vi har pratat och klappat i hörn och lyssnat och flyttat och lyssnat och flyttat. Med en kund som, ja, det kommer i nästa video vad som hände där. Man kan avsluta den här lilla segmentet med en liten reflektion att hi-fi är dyrt. Nej, hi-fi är inte dyrt. Om man tänker sig att man ger sig in på att köpa en sån här. För en förfärlig massa pengar. Den är från 78. Här kan man komma ut på sjön. Det här är, alltså det är det bästa jag vet att vara på sjön, för all del. Men eftersom det är det bästa jag vet, förutom hi-fi, så vet jag också vad det här kostar. Eftersom jag är uppväxt med det. Den här båten 78, herregud, vad blir det? 26, den är alltså 50 år gammal snart. Den har bytt motor säkert en gång. Eller motorer pratar vi om här. Den luktar inte speciellt bra längre.
Och ska du vara laglig får du montera en septiktoa i den här. Och det kostar inte 3 800 kronor. Det kostar mer 138 000 kronor. Ska du tanka den? Så tankar du 650 liter. Det är ungefär 15 000 spänn. Vet du hur långt du kommer med den här båten? För 15 000 spänn. Du kommer 60 landmil ungefär. Det är ju en hel helg och lite till kanske. Så lägg på försäkring, lägg på underhåll, lägg på att du kan använda den 3 veckor på sommaren och plus 3 helger. Och så allt underhåll. HiFi är billigt. Det finns något som är ännu roligare. Om du känner att du har för mycket pengar så köp en häst eller 2 och ställ i en hage. Då har du inga problem sen längre. Tro mig, jag är pappa till 220 föl. En uppsedd. Det var dagens förhoppningsvis utan för mycket pekpinnar. Hej från HiFi Konsult.